Då står jag med Mohamed Hassan, matchhjälte efter dagens 3-1 seger mot Flen. Kan du kort berätta om matchen, Mohamed? Jag tycker väl att vi började rätt så dåligt. Vi föll in i deras bolltempo och föll inte riktigt matchplanen som tränaren hade lagt upp. Och då var det 0-1 tillbaka ganska så direkt. Ja, det var lite krampaktigt och sen 0-1 tillbaka, det var nog sämsta tänkbara för matchen skulle jag tro. Men sen vände det i andra halvlek. Du hoppade in med 20 kvar. Ja. Kan det ha varit det? Ja. Berätta, vad hände sen då? Jag tycker att efter en timme hade jag sagt att fler inte kivar tränare som vi är och de kommer tröttna. Och det märkte vi på matchbilderna och jag kom väl in i det där. Häftigt, du gjorde två mål. Kan du berätta om dem? Första målet var en hörna som Gurra slog. Jag drog med mig min kollega Alan och sa att jag håller i det så får du springa framför. Så backen följde med honom och såg efter och det var bara att peta in den. Ja, härligt. Och andra målet? Andra, det var väl någon... Jag vet inte om det var någon cykelspark där från Bashir som jag tog ner och sen bara satte den i målet. Ja, stabilt. Ja, säkert. Bra. Du, vad tror vi om fortsättningen då? Hur gör vi för att vända trenden? Förra matchen var jävligt bra. Det här får jag väl lov att säga att det här var nog en av de sämre Division 4-matcherna jag har sett. Men Så är det. Trangan så spelade riktigt bra. Och släppte in ett oturligt där och nionde. Ja. Då spelar vi inte lika bra alls men tar med oss 3 poäng. Jag ser väl styrkan i det. Att ta med sig 3 poäng fast man kanske inte spelar bra. Ja. Vi växer för varje match som går och hoppningsvis kan vi ta fler poäng framöver. Ja, träna hårt så får vi hoppas att det kommer. Absolut. Ja, jättebra. Tack Mohamed och grattis till 3 poäng och 2 fina mål. Tack så mycket.